Tropic Thunder, del 5. Being Schooled. Så välkomna till femte delen av Tropic Thunder. Bakgrund. Vi bombade ju en del förra gången och attackerade markmål. Och tyvärr kom ju vårt primära mål undan. Så därför tyckte företagsledningen att vi behöver ta en träningsdag. Vi har två målområden. Det ena är den fortfarande brinnande oljeborrplattformen Disco Volatile som har boxerats till ny plats. Ni kan se på FTI-kartan var den finns någonstans. Anfall plattformen med Arak eller Akan eller bomber eller vad som helst. Det är ett par boxerbåtar i närheten där. De ska vara utanför riskområdet från själva plattformen, men om ni inte kan se skillnad mellan en boxerbåt och en oljeborrplattform så kanske ni ska gå till Specsavers. För de som vill flyga helikoptrar så har vi den här nedlagda flygplatsen, norra Ninito. Där finns det lite bussar som står som mål. De kan man anfalla med diverse vapen. För att undgå risk för andra så anfaller vi endast från öst till väst. Det finns mål på själva de två längst södra banorna och sen så finns det mål även runt den lilla sjön i gläntan som är alldeles väster om banorna. Vi ska träna inbrytning med ett lokalförsvarsförband, så de kan man plocka upp med transporthelikoptrar, de som kan transportera trupp, och landsätta dem i närheten av Melindroso-distilleriet, så ska de öva strid i bebyggelse där. Helikoptrarna är idag baserade på Ninito, så att målområdet är alltså norrut. Medan flygplanen är baserade på Libertad som vanligt. Och vi har idag alla fem flights då. 4 stycken stridsflygsflights och en helikopterflight. Eftersom det kan finnas fientligt flyg i luften som stör så vill vi ha en QRF stående som kan skydda vårt eget flyg i luften. Det är Porsche som börjar. Som står jaktbeväpnade vid banändan, redo att lyfta om det skulle behövas. När någon annan flight har fällt sina bomber över eller skjutit raketer eller vad det nu är mot oljeborrplattformen så kan ni landa och sen avlösa Porsche som då ombeväpnar till markvapen medan den nya gruppen tar över luftförsvarsrollen. Se till att tanka och ha fullt med luftmålsrobotar. Och det gör ni i samråd med stridsledning då, så att det finns en resurs gripbar hela tiden. Helikoptergruppen har 5 olika helikoptrar att välja mellan. Det är Mi 24 och Mi 8. De kan användas som både transport och attack. Det handlar ju bara om att man hänger rätt saker på vingarna där. Sen har vi UIS och Gazelle. UIS som är gunship-beväpnade och så Gazelle då med kanon och Arak. De är ju bara anfall. De kan inte ta trupp. Och sen har vi UIS Lix. De har bara dörrskyttar då, och det är ju som jag tidigare sagt att vi har inga AI-dörrskyttar utan vi har human dörrskyttar i sådana fall. Annars är de obeväpnade och de är bara för transport. Och det är helt okej att byta helikoptertyp om man tycker att man har flugit tillräckligt med trupp eller sådär. Eller kommer på att ja, men nu är det vill jag flyga trupp och inte skjuta på saker. Och
Vi har även en farp i det norra området på Ninito i en glänta i närheten av Melindroso-destilleriet. Det finns en stor betongplatta där som farpen står på. Men ni hittar det på F10-kartan förhoppningsvis. Ja, farpen är ju, funkar ju bara för helikopter då. Hör ni mig? Ja, vi hör dig. Jag passerar just Disco Volatile. Jag har fattat att Shuri är lite försenad upp i luften, men är på väg. Vision går västerut. Ja, Sponge här. Det ligger fyra båtar på södra delen av Ambigua. De ligger två på södra och två på sydvästra delen typ. Mother Tick Cap, var det spot Porsche? Ja, det stämmer. Det kommer tre stycken incoming, förmodligen två MIG, jag har märkt upp dem, som kom från södra ön, och en L39 som styr rakt mot Ambigua. Vill ni ha koordinater till den som är närmast? Ja, tack. Till övriga sport, eller vad nu heter. Mander ligger ju på 255. Våra radios är inställda på 251. Porsche, eller Ghost, eller vem det var jag märkte upp. 214 grader, rakt snett söderut. 20 nautiska closing in, kommer in hot. Förmodad L39. Ligger på höjd 20 000 fot. Ja, det är uppfattat. Bisket verkar vara den som är närmast. Han är rakt för över 12, klockan 12 för det bisket. Kvittios. Ja, någon kan ta ner den innan den tar ner någon annan. Mother till skater. Mother till skater. Hur är luften? Det var Sporty Skater här. Då har vi listat ut våran radioapparat. Det stod lite på AI Overlord, så att vi borde snappa in vi också här snart. Okay. Sporty 2 finns på 2.5. Vi har en incoming bogey. Den klockan 12. 217 grader, 12 nautiska. Coming in hot for you, 8000 fot. Uppfattat. Shoot it, escaper. Lyssnar. Du får ställa dig om radion 136 till 255 för att komma åt Mother. Jag hör redan Mother. Kanske din var färdigprogrammerat med en stor på 120 någonting. Har ni ändrat bytaren från manuell till P? Robot! Yes, han skjuter robot! Det kommer en till, pass på.
grader från dig, Biscuit. 3 nautiska. Kvitt till oss. 3000 fot. Den åkte förbi er på kurs mot Ambigua. Ni får väl. Den är 0,36 grader, 4 nautiska, cold. Visuellt klockan 12, kontrollerande kontakt, frågat kom.
repetera att man är där. Klä på varandra. 230 grader, 25 nautiska, hot. Jag har fått att det är alltså kontakten kring klockan 12 som är fientlig. Ja. All right, jag tar hand om den. Alltså, nu dirigerar jag ju inte skater på den, men... Så länge du inte dirigerar in mig mot skater igen, är det? Nej, nej förstås. Vi måste ha pratat samtidigt. Kontakten har slutat kontraila men är fortfarande klockan 12. Man fäller facklor.